Sulen. Jag får vända på det. Oj, här är solen. Vi får ta häråt. Tänk alla famnar jag lämnat av längtan till dig. För jag trodde att du fanns och väntade på mig. Och alla dagar jag vandrat så sorgsen och trött. För att möta den vackraste människa jag någonsin mött. Hälsningar från Skär. Baltiskt att ses på Malmö 20. Sipsen stunden, gefahren ohne Pipi machen. Hat so eine Blase wie nur zu Hause. Jetzt haben wir 6 Hunde. Und macht Spaß. Wieder.